Nu är jag äntligen hemma i Sverige och den här veckan, det är ju den första veckan utan några riktiga planerade möten i parlamentet. Förra veckan hade vi de här viktiga omröstningarna som Alice rapporterade om i vloggen 2022. Men det var inte bara det vi hann med förra veckan, vi hann också med ett jätteviktigt första möte för oss i den gröna gruppen. Vi är 6 stycken som under det kommande året nu ska arbeta i det här nytillsatta utskottet som ska granska djurtransporterna inom EU. Och det här är ju en hjärtefråga för oss gröna politiker. Det är något som vi har kämpat för länge, att det ska komma ett sånt här utskott. Det finns mycket att jobba med. Just nu är jag hos en kompis som bor i Bergslagen. Så jag tänkte gå ut och titta på lite av de djur som finns här i närheten. Och det är djur som har det riktigt bra. Så bra som alla djur i hela Europa borde få ha. Det finns 20 stycken så kallade ständiga utskott i Europaparlamentet. Men vid sidan av dem så inrättas också den här typen av tillfälliga utskott. Det fullständiga namnet är Undersökningskommittén för frågor om skyddet av djur under transport. Och det ska jag arbeta med nu under ett år framåt vid sidan av mitt uppdrag i miljöutskottet, jordbruksutskottet och transportutskottet. Hej på er. Varje år så transporteras det ungefär 1,5 miljarder grisar, kor och andra djur inom EU. Och ibland under helt förskräckliga förhållanden. Det kan vara långa transporter, kan vara brist på vatten och inte minst så här års ibland också alldeles för varmt. Och det här är såklart någonting som vi verkligen måste ta tag i nu under det kommande året. Varken kommissionen eller flera av medlemsländerna i EU gör vad de ska för att se till att reglerna för djurskydd verkligen respekteras. Och det måste det bli en ändring på. Det här är något som jag kommer jobba hårt för under det kommande året. Hej, hej! Ja, det är mycket vi måste ta tag i helt enkelt. Först och främst givetvis se till att de regler som finns i EU efterlevs. Och det här är ju typiskt att väldigt många lantbrukare här i Sverige gör ju det. Och då blir det också en oschysst konkurrenssituation om det finns då lantbrukare som fuskar i andra länder. Nu sprang de iväg lite, jag förstår att de blev rädda för mig. Vi har många andra krav också, vi gröna. Till exempel att transporter ska begränsas till max 8 timmar. Handlar om en slakt, absolut max 4 timmar. Och sen givetvis att förhållandena under transporterna måste vara drägliga. Det ska finnas vatten, det ska inte få vara för varmt och så vidare och så vidare. Och sen när det väl då finns regler så gäller det ju också att se till att alla efterlever dem och också då att det finns ett system med böter eller att man inte får de bidrag som man annars skulle få om man inte lever upp till det här. I grund och botten handlar det om djurhållning, men det handlar också väldigt mycket om rättvis konkurrenssituation på den öppna marknaden. Börja tänka i nya banor. Vi kanske inte ska transportera djur, vi kanske ska transportera kött och istället ha transport av slakterierna. Det finns försök och förslag med mobila slakterier som fungerar i vissa sammanhang. Vi går bort och hör vad de här tycker lite mer. Återigen, just att det finns tillgång på vatten, att det inte är för varmt. Nej, de verkar inte gilla mig. De springer iväg, de här två små.